Du hade svimmat där. Doktor, jag har blivit så mörk under ögonen. Okej. Okay. Jag vet att jag håller på att bli mörkhyad. Ja, sover du ordentligt, Jimmy? Nej, jag har inte sovit flera dagar. Men vet du vad, då är du trött. Du måste gå hem och sova. Nej, jag vågar inte. Så rädd för mörkret. Jimmy, nu har jag patient. Ja. Vet du vad, nu går du hem och så bäddar du ner under täcket. Ja, det blir bra. Det blir bra. Så. Lilla krake. Tack, Jimmy. Ja. Tack.